En dans var den fick han sig ledsen. Jag kanske borde. Nej, där kom hennes pappa där bredvid. Sedan. Pappa, titta vad jag har. Men tack, ge den till mig. Ska du få ett första? Och det är ett gammaldags mordvapen. Smörkniv. Fan. Vilken slutfinish. Men det ser jag nu. Har du talat som pappa? Och där kommer brorsan. Tjena. Tjena års. Varsågod. Du också. Utan smörkniv ser jag. Killar, ni får hjälpa mig nu. Hur kan det här vara samma sak? Ni går i samma klass, va? Samma klass? Ni har samma lärare? Ja, det har vi. Tillgång till samma verktyg och maskiner? Ja. Hur kommer det sig då att det skiljer sig så mycket? Svarven var upptagen. Det tror jag han inte klart. Nej, det var ju ganska tydligt. Ja, han inte heller klart. Vadå, han är inte klart? Du, han är visst klart. Det är ju en färdig smörkniv. Skulle man ta sin egen? Oj då. Du, är det därför den flickan där borta är så ledsen? Kanske det. Gott hon är en chans. Jag vet inte vem det var med. Jag tror den finaste. Och där kommer hennes pappa, han sitter lite arg. Ja, pappa.